Så jag tänkte att jag ska dela med mig av ett tips på hur du kan göra dina utbildningar bättre och mer effektfulla. Och det har faktiskt ingenting med verktyg eller content i sig att göra, utan det är någonting mycket mer övergripande, lite mer subtilt, men absolut superviktigt. Och det är tonfall. Så vad är det jag menar med det? Jo, men jag menar att vi kan ha olika tonfall och vi bör anpassa vårt tonfall efter vad kursen handlar om. Så ta till exempel en kurs i arbetsmiljö. Den kanske inte ska börja med så här: hej allihopa, så himla roligt att ni är här, nu ska vi prata om allt som kan gå åt helvete. Det är kanske inte riktigt rätt. Vi behöver kanske mer sober, liksom lugnare. Hej och välkommen till den här kursen som handlar om arbetsmiljö. Här ska vi gå igenom vad du kan göra för att undvika skador och olyckor. Vad din roll är, vilka andra roller det finns, hur ni ska interagera och lagar och regler du behöver känna till. Så vi har en lugnare, liksom så. Och sen kanske vi har en generell ledarskapsutbildning. Den kanske ska ha en ganska glättig, peppig ton. För att inte tala om den här säljutbildningen. Den ska säkert vara superpeppig. Och ha liksom en extremt positiv och varm ton. Men det där chefskursen i svåra samtal. Den behöver ju vara nästan lite lågmäld. Åtminstone liksom initialt, eller hur? Det behöver vara så här: hej och välkommen till den här kursen om svåra samtal. Du som jobbar som chef, du har ett av de svåraste jobben som finns. Och du måste jobba med människor och alla samtal du behöver ha är inte lätta. Och därför så finns den här kursen. Vi vill erbjuda dig verktyg för att hantera de här jobbiga samtalen som förr eller senare kommer att inträffa. Så vi vill ha, är ni med? Vi vill ha ett annat tonfall. När det gäller medarbetarutbildning, säger att vi har en ergonomikurs. Ja, men då är vi ute efter att tonfallet ska vara: vi bryr oss om dig. Så det finns en känsla i det här, eller hur? Vi bryr oss om dig. Det här är för din skull. Du gör det här för dig själv, eller hur? Du vill inte bli skadad. Du vill inte göra det illa. Du vill inte bli sjuk. Så att när vi liksom bygger kurser så kan vi göra ganska mycket med tonfall. Och visst, vi kan bli supertekniska här och prata om så här färgkorrigering av videos och bakgrundsmusik och liksom skapa massa feelings. Men jag tror att det viktigaste här är när vi skriver kursen, när vi skriver manus, video, manus, storyboarding och så vidare. Att vi där hittar tonen. Så liksom hjälpsamt, konstruktivt alltid. Men olika nivåer av pepp eller allvar. Olika nivåer av liksom omtänksamt kontra det här är någonting som, det här klarar du, allting kommer bli fantastiskt. Så om vi sätter det tonfallet, då blir vi liksom inbjudna i kursen på ett annat sätt. Är det här någonting som du jobbar med? Tänker ni i huvudtaget på det här när ni bygger kurser? Är det bara naturligt eller är det faktiskt en fråga som kommer upp på bordet? Och har du någonsin byggt en kurs där tonfallet blev fel? För det har jag faktiskt gjort och det var inte kul. Så därför får du jättegärna dela med dig av dina exempel och erfarenheter i kommentarerna. Och är det så att du vill ha lite hjälp med att få tonen att bli rätt i dina egna kurser? Ja, men då kan du höra av dig till mig. Jag hjälper ju företag hela tiden med att bygga bättre kurser som ger bättre resultat. Så vi kanske ses och pratar om det. Ta hand om dig så länge. Du får jättegärna ge mig sådana där tummar. Du kan naturligtvis prenumerera. Och dela jättegärna den här videon med någon som du tycker borde tänka på det här. Eller någon du vill prata med det här om. Någon annan som kanske kan bolla med dig. En kollega eller någon i branschen som du känner så här: du, vad menar vi? Ska vi prata om det här? Och du behöver inte vilja köpa en tjänst av mig för den delen. Du kan få höra av dig till mig ändå. Så kan vi bolla. All right, ta hand om dig. Hej.